Du lider av varmen, men du vet hva det er, skugga. Vems flicka är du? Det går inte att få honom med. Nu var han inte på humör idag, för han gick och letade efter de där äppleträna han är så ympe i. Hon har varit borta i Portugal och har kört med gräsklippen. Nu hittar han dem inte och då blir han så förbittrad. Det är den enda hobbyn han har. Nu kunde han väl få ha det, sa han. Titta! Är du gul idag? Du ska få pappa nu. Kom, gå och hämta paketerna. Du ska... Jag hämtar paket. Vad har du nu? Nu får du när vi har morfar hjälpt att öppna det där. Leva ut i hundrade år. Nej. Nej, då håller jag med dig om. Det är förskräckligt att bli för bra. Jag kan gå som när jag går. Jag kan inte nöja på mitt knä. En unge, en tub. Så, här har jag. Här har jag. Åh, vad skönt det var. Jag gör så här. Det når inn et riktig. Så får du den här sen. Kom med att mormor nu så får du den här sen. Kom med att mormor tittar på ljusen. Ska jag fylla på här? Ja, tack. Tack, tack. Jag ska ha en liten del. Så. Jag var inte silding idag för jag hade hållit det där. Men sen hade jag... Jag blir stel i finna.